Men du kan börja, jag har inte börjat filma. Nu kan du börja. Ja, då, kom tillbaka här igen med turistbyrån. Vi kör. Nu kör vi då. Parkourträningen. Försöka vara lite cool där. Film på järnstång. Filma på järnstång. Fick med det. Nej, men alltså det är inget. Vi ska ju se min snygga stil här. La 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 la. Oh, oh, oh. Hallå! Okej, du kan fortsätta. Okej. Ska vi köra den här då? Ja, det där vet vi inte riktigt vad det var. Det ser ut som en fail där. Nej då. Det där fick vi tyvärr inte med på film. Hoppas att ni fick med den. På långt avstånd. Oj. Fan, flygplan. Ja, hej! Han borde se oss. Vinka som en galen ko. Vi håller på med parkourfilm. Okej, nu kan vi fortsätta. Han säkert lyft från någon åker. Kör vi parkour här. Oj. Ja, vi har avbrutit tyvärr här för en skadad utomjording. Nej då, det går bra. Nu säger vi farväl. Farväl! Okej, fortsätt. Varför ser du så elak ut? Men alltså, vad gör du? Du förstör ju hela filmen. Fuck mig. Okej, vad ska jag göra nu då? Ingen arg antar jag. Nej, säger vi farväl här. 4 trick till. Nu är det 3 kvar. Försöker vi väl igen då? Får se när jag gör sitt sista trick här.